God morgon, god morgon på er. Man kan säga god morgon. Klockan är bara 7:50. Men jag har som vanligt varit uppe sen 5:30. Och käkat min frukost, min morgongröt. Så, ja. Nu sitter jag ute i köket och spelar in. Det är måndag och faktum är att yrseln har hållit sig i schack nu senaste veckan. Vilket är sjukt skönt, så jag har kunnat fortsätta att träna efter det passet jag filmade med rygg och biceps. Så jag körde torsdags axlar, bara axlar, tog ungefär en timme. Det var nog knappt en timme det tog till mig. Och sen ben i fredags. Hade fruktansvärt träningsverk i helgen i benen. Har även pratat en hel del med mamma i stort sett varje dag. Hon ville ha bilder på katten för ett par dagar sedan. Så jag skickade. Och sen frågade hon om jag hade mer bilder. Och jag sa det, ja. Jag tog en massa bilder. För hon ville ha lite mer. Hon sa att du får gärna skicka fler bilder om du vill. Och jag räknade till att jag hade tagit nästan 50 bilder på katten. Känns dock lite jobbigt emellanåt och titta på bilderna för att då blir jag väldigt ledsen. Så ja, det är lite sådär. Och i lördags så hade vi tvättstuga, så jag var uppe 5:30 på morgon för att tvätta. Sen var vi ute på stan med hennes syster som var här, sambons syster. Och efter det sen så följde jag med ner från hennes syster och hennes familj var i deras pappas lägenhet medan de var här. Och sen åkte de hem igår. Så jag följde med dit efter att vi var på stan i lördags. Och sen gick jag direkt hem för att ta hand om tvättstugan. Sen var tanken den att jag skulle sticka iväg och köpa mig något att käka. Och sen eventuellt gå och träna. Vart inte riktigt så, för att när jag hade hämtat upp från tvättstugan så la jag mig ner i soffan och tittade på CSI Miami. Men sen somnade jag. Vaknade upp och hade inte en aning om vad som har hänt i serien. Så det var superskoj. Men det är så när man har sovit lite för lite, var uppe för tidigt och sen höll igång ett ganska ordentligt. Idag i alla fall så ska ni få hänga med på bröst och axlar, tänkte jag. Går över nu till att köra det schemat jag har rullat på innan jag varit dålig. Så det blir väl inga jättehöga vikter idag heller. Men en liten ökning kommer det nog kanske bli. Jag försöker känna mig fram lite vad kroppen klarar av och inte innan yrseln och sånt slår till. Så jag får känna mig fram lite med vikter och sånt. Och jag är inte ensam hemma. I sådana fall skulle inte jag varit hemma nu. Då hade jag varit på väg hem nu. Grabben var hemma från dagis för att han spydde igår av någon anledning. Vi vet inte riktigt varför. Han det kom från ingenstans. Han satt i soffan, började hosta och sen kom det bara. Sen kom det en gång till. Så
Ingen aning vad det beror på. Om det är något han har ätit. Eller om det är någon magsjuka. Det går ju sånt på dagis tyvärr. Så ja, någonting är det. Så han får vara hemma idag. Även om han inte har spytt innat. Men det är bättre att han får vara hemma. Åtminstone idag. Så sambon valde att vara hemma. Vi sa att skulle han börja och kräkas idag så vill han gärna ha mamma. Jag förstår. Så en bror kommer inte heller idag. Han har tydligen också börjat att kräkas nu. Så det var lite skåpunkt. Vi var in och förvarnade igår också så att han visste om det. Så han fick avgöra om han ville komma. Men det skulle han inte. Så det blev väl att jag ska göra mat om någon liten stund. Och sen efter det förbereda och sen gå till gymmet och köra mitt pass. Känns ju skönt faktiskt nu att man ändå kan köra utan att det liksom blir bekymmer med yrsel och sånt. Det är superskönt att det rullar på. Så, ja. Har även en beställning från proteinbolaget på gång. Kommer kanske på onsdag. Kanske att jag kan få det redan imorgon. Det får vi se. Det var inte så mycket jag beställde. För det är inte så mycket kosttillskott så som jag behöver just nu. För att det har inte gått åt i och med att jag har varit dålig. Så det är ju inte alls mycket som behövs. Så nu ska jag lägga undan kameran. Titta lite på tvn. Sen börja med mat. Och sen går jag och träna. Så det blir superbra. Så vi hörs lite senare sen. Bam! Och smutsen är väck. Vilken reaktion. Jävla Youtube. Ja. Nu är det i alla fall dags att göra i ordning shakes. Och sen gå över och träna. Jag har fått på mig andra kläder. Jag har fastnat lite med CSI i Miami. Som vanligt. Så jag har fått in med mat. Lite pasta och stekt korv. Korv. Och lite gurka. Så nu är klockan 10:55. 10:55. Det har varit bakvänt för mig. För mig ser det ut ungefär som att det ska vara 5. Ja, här kan vi kolla där bort. Ja. Tänkte inte jag få. Så nu ska jag gå ut och göra min PVO-shake. Göra i ordning min intra-shake. Och sen ska jag gå över och köra bröst och axlar. Blir det då. Så jag ska lägga ner kameran i väskan så jag inte glömmer. Borde toppen. Så syns vi borta på gymmet sen. Så kommer passet.
Där är vi nu hemma. Så passet är klart. Det blev faktiskt bra idag. Kunde öka lite från förra veckan. Sen var det ju den Hunter Flies och Hunter Press. Det körde jag inte förra veckan, för då körde jag Pectec Fly och en sittande bröstpress istället. Men Pectec Flyen var upptagen, så jag valde att lägga mig och köra Hunter Flies. Ganska lätta, men som sagt, jag känner av lite vad jag kan lägga med. Så försöker jag att köra en så här 10-12 repetitioner i 4 set. För att jag känner att smälla på med så tunga vikter som jag körde innan jag var sjuk känns jävligt dumt att göra nu när jag har problem med yrsel och sånt också. Utan jag vill försöka ta det lite försiktigt, öka försiktigt, inte liksom gå för fort fram. Men passet blir bra idag faktiskt, det känns. Körde även två övningar mage som jag inte tog med sen. Så det var tufft. Det var tungt som 17. Jag körde ju en typ av hängande benlyft jag brukar köra. Och den var hemsk att köra. Den var tung. Även fast jag bara körde med kroppsvikt. Men som sagt, jag har ju inte tränat på 8 veckor fram till förra veckan. Så förra veckan var första veckan efter 8 veckor som jag tränade. Så man har ju tappat lite grann, men inte allt för mycket, men ja, det känns att man har varit ifrån det. Så nu ska jag väl strax försöka ta mig iväg till affären, tror jag, och handla något att äta. För att jag vill inte äta mer korv och makaroner som jag åt förut. Det blir lite tjatigt. Så jag funderar på om jag bara ska gå bort till Hemköp, eller om jag ska göra så att jag går ner till ICA. För ICA vet jag har kyckling som går ganska fort att laga till liksom, om det skulle vara så. Dels har de färdiga kycklingfiléer som bara är att liksom steka på, de är upptegnade. Plus att de har någon typ av kyckling som du kan bara värma på lite, eller du kan äta en kall. Så ja, jag funderar på om jag ska köpa det. Eller om jag ska köpa någonting annat, köpa en sallad kanske. Som blir väl en dusch här vart efter. Som får vi se om det blir något mer filmat idag. Tänkte jag skulle försöka få med när jag öppnar paketet från proteinbolaget. Det är ju inte så mycket, men jag tänkte det kan vara kul för er att få se vad det är jag beställt. Så kanske det blir så mycket mer filmat idag. Det får vi se. Men jag brukar ju ha en tendens att liksom filma under flera dagar. Men det kommer inte bli något mer träningspass, utan jag nöjer mig med att ta med det här bröst- och axelpasset. Så det räcker gott och väl. Ja, nu är jag hemma i alla fall. En liten stund innan jag går till affären. Förmodligen. För jag har ingenting upptinat så som jag kan äta, som jag kan laga till. Allt är ju fryst. Det är bara korv jag har framme, men det som låter för oss. Nej, känns inte så kul. Så nu ska jag lägga ner kameran, och så ska jag vart efter här fixa någon mat. Så vi får se om vi kanske syns lite senare. Annars så syns vi imorgon eller någon annan dag. Så fortsätt titta, så kommer du med. Där är vi tillbaka och filmar lite. Inte blivit så mycket mer filmat sen jag hade kommit hem från gymmet. Vilket var det senaste jag filmade. Men har väl inte gjort så där jättemycket. Jag gick iväg sen till ICA och handlade. Så jag gick hem sen efter det och satte mig och käka. Jag köpte en plocksallad och åt. Och köpte med Nocco. De har den Cassis från Nocco på ICA för 15 kronor styck. Så jag vet inte om det är att ICA själva säljer ut den för att de har för mycket. Eller om det är så att
Den är på väg att försvinna igen. Känns lite trist i sådana fall. Köpte även några så här färdiga nuggets. Så jag har även ätit en måltid med nuggets och potatisräfflor kallas det. De är jäkligt goda och de är förkryddade, så det är liksom bara att värma eller göra i ordning och sätta sig och äta. Kör de lite i airfryer precis som pommes. Ja. Och däremellan har jag även hunnit med att duscha, som synes. Välbehövligt, vill jag lova. Och nu har jag satt mig ner för att jag kom hem från affären igen för en liten stund sen. Fick springa bort och handla lite saft och Nutella. Jag har en sambo som älskar Nutella. Varför inte? Jag sa att du älskar Nutella. Hon kan ju sitta och äta bara Nutella ur burken. Jag förstår inte varför. Hur? Det är så... Ja, just det. Jag måste gå ut i köket och hämta en sked till henne. Så nu ska jag sätta mig och äta en liten baguette med köttbullar och rödbetssallad i. Och till det blir en liten kubakola. Kubakola. Det var länge som man drack faktiskt. Det är inte ofta jag dricker kubakola. Mest energidryck jag dricker. Och vatten. Det blir mest det. Har ju fastnat väldigt mycket nu för det här nya som ploppar upp. Latitude 65 tror jag de heter. Jag är osäker på siffrorna, men jag får med 65. De är jäkligt goda, men det är långt ifrån alla deras smaker som jag får tag på ute i butik. Hemköp har tre av deras smaker tror jag. Willys har två eller tre. Den här Latitude 65 jag brukar köpa, energidrycken. Willys vet jag har om det två av smakerna eller tre. Ja, de har nog samma smaker som Hemköp. Det är ju egentligen samma koncern. Men det är bara de två butikerna här nere än så länge som säljer det. ICA har inte den. Coop vet jag faktiskt inte, men där borta är jag ju aldrig, så spelar ingen roll. Så resten av smakerna man vill ha, det får jag beställa på nätet eller åka till typ gymgrossisten eller något, för de kan ha lite andra smaker. Jag kommer inte ihåg om de hade mer än tre smaker sist när vi var uppe. Jo, det hade de, för de hade lingon med. Men ja, vi får se. Jag ska försöka och testa allihop i alla fall. Så kanske det kommer en smaktestvideo här på YouTube på det. Så nu i alla fall så ska jag gå och hämta en sked till sambon så hon kan äta sin Nutella. Tappar du på golvet? Jag ser var den ligger. Jag kan hämta den. Sen ska jag sätta mig och äta. Klockan är ju 6:20. Sen blir det nog inget mer att äta idag, utan det blir kasinshaken sen. Så ska jag om det blir något mer filmat idag, men det tvivlar jag på. Jag är dålig på att komma ihåg det där. Men som sagt, jag tänkte att jag ska försöka slå ihop det här också med en paketöppning från proteinbolaget. Och förhoppningsvis så får jag det här paketet i morgon. Det får vi se. Men i alla fall så kommer jag slå ihop med det. För det blir som kort video annars och spela in som det inte är mycket i paketet. Så vi gör väl helt enkelt så att vi syns lite senare om vi inte syns en annan dag. Men mer kommer i alla fall, så bara häng kvar. Sådär, nu är vi tillbaka. Filmar ju måndags och filmar faktiskt ingen mer sen jag... Ja, jag orkar inte och jag glömde bort också. Så idag är det onsdag och
Som utlovat så är det nu dags att öppna paket. Nytt paket från Proteinbolaget med lite grejer. Och faktum är att paketet kom just idag. Så därav så blir paketöppning idag. Och träningen kommer bli uppehåll på igen en liten tag. Av den enkla meningen att jag hamnar på sjukhuset nu igen. Det var dags igår igen med skakningar och yrsel. Så jag fick åka in på akuten ambulans igen. Superkul. Så jag har legat inlagd i natt. Står nu under utredning för att de upptäckte extra hjärtslag på mig. Av någon anledning. Ja, inget jag har märkt av så. Så ja, det kommer helt enkelt bli så att träningen kommer få ha uppehåll. Men jag kommer väl ta en liten separat video om allt sånt så jag inte får med allt här. Jag har dåligt batteri på kameran såg jag, så jag tänkte att vi köttar på bara med paketöppningen för att sen kunna göra ett avslut på video. Och nu ska vi se. Jag tänker inte försöka lyfta upp paketet så ni ser för att det var tungt. Sambon såg hur tungt det var när jag bar. Det ger vi grabben puffgrejer. Det ligger ju sån här jävla... Vad är det här? En månad gratis träning på Nordic Wellness. Ja, kanske vi utnyttjar. Nej, utom det. Det slänger vi ut då, så får han ta det. Så det är väl inget att dra ut på, utan vi börjar helt enkelt med det första. Och det första jag har beställt är mer kasein som jag dricker på kvällen. Med smak av strawberry dessert. Och det är väl det som har gått åt mest nu när jag inte har tränat. För att det tar ju över fast jag inte tränar. Så det var dags att fylla på med det. Sen nästa vi har är en burk Gams påskmust energi. Det är energidryck med smak av påskmust. Jag älskar den här och julmust, så det var självklart för mig att beställa det. Kommer inte öppna någon nu för klockan är 17:15 och jag har redan druckit en Celsius idag. Och i och med att jag sov dåligt i natt i och med sjukhusvistelsen så gör vi helt enkelt så att vi öppnar den och dricker imorgon. Ja. Sen har vi ju det roligaste av allt. Nu ska vi se om vi får upp det här. Oj, det var svårt. Ett helt flak med sådana. Ett helt flak, 24-pack. Postmust. Det ska förhoppningsvis räcka en vecka. Ställer du ut och gå bakom? Nej, jag tänkte att jag skulle stå här. Nu blinkar batterilampan också, så ja, det blir kort paketöppning. Så det var väl allt för den här gången. Allting kommer i smått, alla goda ting. Så med det så avslutar vi videon och säger på återseende i nästa video. Och glöm inte bort mina rabattkoder hos Better Bodies och Gas, samt mitt företag inom coachning. Så är det bara att höra av sig på mejlen där nere som står i beskrivningen eller skicka ett DM på Instagram. Så tar vi det där. Men det var allt för den här gången. Så syns vi i nästa video så får vi se när det blir med tanke på hur det är nu. Så ja, ses vi i nästa video helt enkelt. Så tills nästa gång vi ses så får ni ha det så bra och ta hand om er. I if I do this every day, I feel like I'm gonna need time, she went away, so I just wanna lay down to do it.